Vill du lycka? Godis. Är det god? Nej. Nej. Sök vid torn med vatten. Vänta. Ah. Sök vid ett torn med vatten. Torn. En å innehåller vatten. Torn, ska jag se. Vattentornet. Leta vid Skandinaviens största kyrka. Det är domkyrkan. Kolla där, vi fick gratis godis. Men det var ju på Kennoplä. Kolla där, vi fick gratis godis. Ditt vart jag är nu. Jag tror att jag är i en skog. Kolla på ett stort torg. Stora torget. 5 sekunder senare. Här. Okej, Sven har redan vart här. Kolla på ett stort torg. Stora torget, eller? Okej. Gå till det västra torget. Västertorg kanske. Det måste det vara. Gå till... Jag vet inte vad väst... Var det väst? Ja. Se, jag. Det var en god. Har vi gjort allt där för att få den här? Men vänta, vi är vid Hemköp. Så jag tror att jag är i Ryssland nu, men jag har hittat ut ur skogen. Det är det viktigaste. Jag ser ett påskägg där borta. En godis! Jag har inte ätit på 7 dagar. Åh! Oh.